Jag visste jag skrynkling som ett russin. Och skäggvårtor, de har jag minst ett par dussin. En fot i graven, senil, debil och döv. En fot i graven, så där föll mitt sista löp. En fot i graven, men den andra kicka din röv. Tänk att du kan aldrig lära dig att svänga en dörr. Det är bråttom, jag var orolig för dig. Jaha, det var för min skull, du gjorde det med flit. Du tror alltså att mina chanser att överleva ett rånmordsförsök ökar om du lämnar dörren öppen. Du vill ha inbrott. Igår morse hade du glömt att stänga frysen också. Kom nu här och sätt dig och var tyst så ska jag göra lite te. Så du han satt och hånlog? Den där lilla flinande fascisten. Polis. Det börjar bli som i Colombia. Polisen, de är ju värre än banditerna. Han hånlog inte. Han log artigt. Och ingenting gör de mot brottsligheten. Vi är de sista hederliga människorna. Hela det här området håller på att dyka under för någon brottsepidemi. Är det inte så här moppegäng, så är det andra moppegäng. Eller så är det klottrare och överallt så är det någonting som inte är som det ska vara. Man måste göra någonting åt det. Kerstin, herregud, ta den här katten som försvann. Milbergs menar du? Jag tror att det är någon som har avlivat den där katten. Bara för att kunna dricka blodet i någon sån här pervers djävulsritual. Ja, snälla Kerstin, jag kan tala om för dig att du lever i en falsk idyll. Jo, det gör du, men jag känner de här människorna. Därför jag har granskat deras deklarationer sedan decennier. Nu luktar det sådär igen. Va? Lukten? Jag vet inte vad det är. Lukt? Men det är värst här. Vid hyllan här. Meldro? Nej men hej, mamma lilla, ja. Nej men nej, ingen fara, vi lever. Vi har bara varit med Viktor på sjukhuset hela kvällen. Ja, han har blivit överfallen och rånad. Det är ingen fara. Han mår bra. Jag mår väl inte bra. Hur kan du säga att jag mår bra? Jag mår väl inte bra. Nej, han var inte oförsämd. Han var möjligtvis lite oförsiktig. Ja, i vilket fall så åkte han ju in nu ikväll till Kungsträdgården för att fotografera slottet. Ja. Vad han inte märkte var att det stod 5 knarklangare framför kameran. Ja, de sa inte om lätt. Men hur skulle jag ha sett dem? Det var ju bäckmörkt där i buskarna. Ja. Hela maffian kunde jag stått där utan att jag skulle kunna märka det. Nej då, han hade ingenting av värde på sig. Nej, förutom kameran då som de tog. Och vet du vad de tog med? Jo, de tog hans bruna tweedkavaj. Ja, det sa de också, men de tog den i alla fall. Ja, de skulle väl ha den och putsa sina vapen med. Ja, mamma. Ja, kär. Ja, så gott. Ja, jo, visst, jag ringer imorgon. Visst, puss, puss. Ja. Men Victor, ska du titta på tv nu? Ska du inte gå och lägga dig? Nej, jag är inte trött. Jag vill se kvinnofängelset. Tycker jag att du borde gå och lägga dig nu? Efter allt som du har varit med om idag. Du ska passa dig nu! Skjut och räcka tunga! Du kan bara inte stänga grinden till tomten.
Nu står den öppen, så spelar de en boll där ute och ser någon snorunge som sparkar in bollen på tomten där. Ja, då kommer någon snorunge in för att hämta den där bollen också. Passar han på att kissa på tomten. Kissar på våra rosenbuskar. Som om det inte räckte med att man blir rånad. Så ofta som vi glömmer att vattna så är det säkert bara nyttigt för växterna. Alltså det är nyttigt? Ja du, det ska jag komma ihåg. Han ska få betalt med samma mynt när han kommer tillbaka här. Det ska vara så svårt. Ja, jag har rätt. Det är något som luktar. Ja, vad tror du att det är? Ingen aning. Men det är värst vid bokhyllan. Men stå inte där då. Gå hem. Vad Sorsens humör som vanligt. Ja, du vet. Victor har ju ingen luktsinne kvar efter den där olyckan. Upp i Näsborren förra sommaren. Ja, den ja. Det var väl att bädda för en katastrof. Man ska inte lukta på en levande geting. Tror du att jag är sjuk i huvud? Jag luktar väl inte på en levande geting? Jag luktade på en ros. Jag kunde väl inte veta att det satt en geting på där. Då hade jag väl... Men vad är det här? Det ska vara kisten! Här är ju pannan inte på en gång. Nej men snälla Victor, ta det nu lugnt. Jag ringer rörmokan. Det är säkert bara luft i rören. Ja du, säkert du. Men det var väldigt mycket luft i de där räkningarna som han skickade sist. Nej, kost! Nej, sitt! Kost ut! Nej, du får gå. Sätta! Kost! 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 Det kan vara magnesiumbrist. Förresten, har du hört något från polisen? Har de tagit fast någon än? John. Skulle inte ta fast någon som kom in på stationen och anmälde sig själva. Men här skulle väl bli bjudna på någon sån där västindienkryssning. Det bara daltas med brottslingar nu för tiden. Brottsoffren, är det ingen som tänker på? Fru Molinde vågar inte gå ut med soporna efter sex. Ja, hon är ute efter sex? I den åldern. Apropå sopor såg de den där 16-åringen då. Som började sig in i något bårhus och skar huvudet av en döing. Ja. Bara för att han kände för det. Ja. Läst om det. Ja, vad är det för värld vi lever i? Inte var vi på det sättet när vi var i den åldern. Bytas in på bårhus och kapa huvudet av folk. Ja, åtminstone inte bara för att man kände för det. Ja. Man kanske skulle starta en sån här grannsamverkan mot brott. Medborgargarden? Mm. Ja. Jag kanske skulle kalla samman grannarna till möte. Tyst! Har vi nu kaffebröd? Det finns bullar i frysen. Kerstin? Ja, vad är det? Har du lagt en katt i frysen? Va? Har du lagt en katt på översta hyllan i frysen? Död? Nej. Springer omkring och leker med ett garnis. Det är klart att den är död, den är djupfryst. Åh, Gud. Det måste vara Milbergs katt. Jag sa ju åt dig att du måste lära dig att stänga dörrar. Förr eller senare så kommer något sånt här att hända. Nej, du tänker väl inte ta ut den? Tycker du att jag ska låta den ligga där, va? Jo, jag mår illa, tror jag. Säker på att den är död? Ja, jag känner mig tämligen säker. Faktiskt. Ja, jag undrar hur den skulle ha hållit sig varm annars. Den kanske skulle ha gjort upp någon liten eld genom att gnida ett par fiskpinnar mot den. Hur länge har den legat där inne, tror du? Ja, hörru du, jag vet inte riktigt vad datumstämpeln sitter på den här katten.
Ja, vi får ju vara glada att vi inte har en större frys. Då hade jag väl stått där med någon älg i armarna eller Milberg själv kanske. Vad ska du? Ska på begravning. Så långt från Milberg som möjligt. Jag är precis på väg. Jag ska till jobbet, förstår du? Ja, men det var den här Afrikainsamlingen. Du sa att ni hade lite kläder att skänka. Ja, visst. Ja, det här är helt glömt. Oh. Men du, jag har sorterat ut en del i kartonger som står uppe på vinden. Och du hittar ju. Så gå upp dit. Victor kommer snart så kan han hjälpa dig. Ja, om du vågar ha mig ensam där uppe så... Ja, men det är inga problem. Det ska nog gå bra. Vi ses sen. Ja, de har rätt att lukta vid bokhyllan. Jaha, vad är det som är så otroligt akut att det inte kan vänta 10 minuter? Det är det här förvandlade värmesystemet. Ja, vad är det med det då? Ja, men lyssna själva. Jag håller på att bli fullständigt galen. Ja, men... Men låt då! Nej, inte du! Var sitter termostaten? Den är där uppe. Ja, visst. Förvandlade fruntimmer. Hur många gånger ska man behöva säga till det? Ja, här är den. Får jag skiftnyckeln? Aj, aj! Den är ju kokhet! Vad har du gjort? Titta, nu blir den blåsa här! Fan! Men oj! Blir den blåsa? Ska jag putta på den så att den blir bra igen? Blir den blåsa? Den är ju inte varm. Den är ju avstängd. Jag har själv stängt av den. Med en polygriptång. Nej, ja. Och gav den några extra smällar för att den skärvade. Det var inte alls hårt. Jag kunde tänka mig det. Alla dessa amatörer som gör mer skada än nytta. Vanligtvis hade jag bara behövt justera här. Men nu måste jag beställa en helt ny termostat. Får se om jag hittar en okrossbar. Alltså, det blir inte klart idag då? Nej, slutar på nästa vecka. Slutet på den nästa... Ska jag behöva stå ut med det här till slutet på nästa vecka? Ja, vad ska jag göra? Vem släckte? Ja, ska vi köra kompispris eller kvitto? Förlåt mig? Ja, rostfritt. Ja, det blir ju billigare om vi inte blandar in staten. Vad tycker du att jag ser ut som? Va? Ja, det ser ut att behöva pengarna bättre än skattmasen, om jag säger. Jag är skattmasen! Okej. Okej, vi kör kvitto. Nej, snälla,
doktorn. Men ut mig. Hallå. Hallå. Viktor! Håll tyst! Jag är inte divet. Meldrov? Alltså, hej, är du? Va? Men det är klart jag är hemma, annars kunde jag inte svara. Var är du då? Och så är Johansson. Jaha. Är han orolig? Men fru Johansson kan väl trösta honom då? Jaså? De borta? Ja, men det är klart att jag inte känner till... Ah! Ja, hör du! Ja, nu har det börjat låta sig där igen. Men jag har varit och köpt öronproppar. Ja, jag ska ta på mig dem. Ja, du kommer när du kommer, det spelar ingen roll. Jag fixar alltid någonting. Ja, vi ses när vi ses. Ja, hej så länge. Hör jag? Kom igen nu. Jag hör ingenting. Stopp. Jag är ljudet här. Så! Ja, det är bara att bråka på. Jag har hört ingenting. Kom igen bara. Det är tyst. Ja! Gud, vilken natt. Jag är fortfarande. Är det du? Jag har öronproppar. Hur har det gått då? Vi har ju fortfarande inte hört någonting. Nu tror herr Johansson att hon har rymt med en ung älskare. Jag tror att hon har blivit såld som sexslav till Förenade Arabemiraten. Överallt. Polisen, alla sjukhus, ingenting. Hon måste ju finnas någonstans. Sa hon ingenting till dig igår? Nej, jag pratade inte med henne. Ja, men jag släppte ju upp henne på vinden. Medan du hämtar rörmokan. Mm. Ja? Du kan inte. Vadå kan inte? Jag får inte. Du får inte. Vill du ha något? Jag ska ringa Johansson. Vill du sätta ner? Men jag vill hem. Jag följer henne hem. Ja, men hur skulle jag kunna gissa att hon hade gömt sig där uppe? Vettiga människor sitter väl inte och trycker på varandras vindar. Nästa gång kanske hon nu gräver ner sig på tomten, i komposten. Så får jag skulden för det. Ska man behöva lyfta på gräsmattan för att hitta sina grannar? Jag har inte röntgenblick. Nej, men du har hörselskydd. Vet du vad? Ibland förstår jag mycket väl att folk slår järnrör i huvudet på det. Ja, jo då, vi hade samma sak med vår termostat. Ja, de var tvungna att tömma hela tanken med en gummislang. Och släppte ut allt på gräsmattan. Ja, då kanske vi kan börja. Vi fick hela gräsmattan förstörd. Grannarnas gräsmattor blev förstörda, så vi fick betala skadestånd. Nej, det här blir inte roligt för inte. Tack Georg, tack. Ja, då kanske vi kan gå över till dagens ämne. Grov brottslighet. Ja, vi vet ju alla hur illa ställt det är här så länge.
Ja, jag blev själv brutalt överfallen och misshandlad den kvällen. Jag var tvungen att uppsöka sjukhus för en allvarlig skada i huvudet. Den upptäckte vi för flera år sedan. Ja, det är väldigt roligt att du skojar om det, men vi... Är det något som luktar? Precis. Precis vad jag har tyckt hela veckan. Men vad är det då? Jag vet inte, det är någon lukt. Ja, men det känns inget bortom i fönstret. Nej, precis. Här. Ja, det är bara det här vid hyllan. Ja, men kan vi inte... Ja, här känner jag ju ingenting. Det är något här. Nej. Det är vid hyllan, om du luktar vid hyllan. Ja, men varför ska han gå bort i hyllan om han inte känner någon lukt här? Ja, men ett förslag. Alla sätter sig på sina platser och ger fullständigt fan i hyllorna. Varför då? Vad är det för fel? Ja, det, jag vet inte, jag känner ingen lukt. Men vi kanske skulle kunna återgå till dagens ämne. Den grasserande brottsligheten. Ja. Har ni hört att Sörboms, de nyinflyttade, har hittat Milbergs katt? Nej. Död. Nej. Och monster. Han hade kvävt den i en soppåse och tryckt ner den i en säck med julpynt. Det är drogerna. Alla ungdomar är som galna. Och fängelse är för lindrigt för sådana där. Ja, den där. Ja, man fick tag i den där. Ja, absolut. Uff. Ja, vi måste ju göra någonting. Vi måste vidta åtgärder. Om vi till exempel går ut ensamma efter mörkrets inbrott, då hade jag tänkt att man skulle kunna använda sig kanske av någonting sånt här. En pistol! Ja. Den är väl inte laddad och den kunde gå av? Det är en startpistol, va? Va? Ja. Förstår jag, det kanske det är. Ja, just precis. Ja, det är ju jättebra att ha en sån om man blir anfallen av Ludmilla Enqvist. Den kan ha en avskräckande... Hallå, en avskräckande effekt! Det är ju det som är meningen. Det gäller att skrämma iväg våldsmannen innan han har gjort någon skada. Mm, gamle Valin. Vår granne. Han går inte ut alls längre. Nej. Nej, inte sedan han fick alla nya låsen. Han borde stämma den där låsfirman. Det sa jag till honom häromdagen i de brevlådans. Ring upp dem och klaga, sa jag. Hör ni? Åh, Gud! Ni börjar så ska det låta. Nej! Skicka på er. Ja. Nej, men han var mycket. Jag vill komma snygga. De tror jag alltid med. Han är tjock. Tja, kompis. Behöver vi hjälp? Om jag behöver hjälp så ringer jag 90 000. En pärla. Får den som vill att det ska hända lite? Som att polisen kommer. Du har ingen kavaj som man inte får huvudvärk av. Den där, kompis. Ha? Den är helvete. Ja. Så det har blivit modernt med fula kavajer nu. Jag tänkte ha prickiga byxor till. Och min lilla brynja. Vad säger du om det? Vågat. Mm. För mannen som vet vad han vill. Bli inspärrad. Hej kompis, 150. Ska vi ta den? Var har du fått tag i den här kavajen? Du, jag kan inte ta reda på var den kommer ifrån. Vilken kavaj som kommer från vilket motorcykelgäng? Nej, jag förstår det. Vet du var den här kavajen kommer ifrån? Den kommer från mig. Och nu tänker jag ta hem den här. Hallå där, vad gör du? Jag rensar upp i den undre världen. Ja, men ge tillbaka kavajen. Du kan inte för fan gå och sådär snur några kavajer. Ge tillbaka den. Kan inte jag? Tror du att det här är en startpistol? Nej. Nu kan jag bara tala om för dig att du kan hälsa dina gangsterkumpaner att de ska välja sina offer lite bättre i fortsättningen. Kan jag få en plastpåse? Ja, varsågod. Tack, det var snällt. Hej kompis. Hej kompis. Kerstin, min älskling, du kan vara stolt över mig. Visst, de vet vad som har hänt idag. Du, idag har jag slagit tillbaka. Jag har dragit en gräns. Vet du vad jag hittade på torget? Polisen var här alldeles nyss. Den hängde där helt öppet. De har hittat din kavaj. Precis, här är den.
Ja, de hittade den i någon sån här knarkakvart. Till och med plånboken var kvar. Vad är det med dig? Ingenting. Jag tror att jag just har gjort mig skyldig till väpnat rån. Fattar du? Jaha. Vad är det med dig? Snälla, snälla, Viktor. Kerstin, du får inte detta. Sluta nu, Viktor. Hej, från Anticimex. Ja, visst, jag stig på. Anticimex är här nu. Nej, det är här inne. Här inne är det värst. Jaha. Vid skåpet här. Jag tycker att det luktar mest in i hörnet. Ja. Absolut. Ja. Det där är min man. Men det är ännu värre uppe i badrummet. Det är det.